Välkommen till kanalen. Ja, idag har vi åkt till Hammarstrand till Staffan. Han som jag hälsade på för ett år sedan ungefär. Han har ju bytt Kina-traktor. Så att vi går väl in och kolla vad det är för någonting. Det är ju spännande. Tjenare Staffan. Hej Thomas. Tjenare. Ja, du har bytt maskin då. Nu har vi bytt upp oss lite grann. Ja. Lite större. Samma modell, men den här ska ju heta 15 hand och den andra heter ju 08. Ja. Så den här väger 4 ton han då. Ja. Och den andra vägde ju 2,8 så att det känns ju lite skillnad. Ja. Det går lite rakare när det blir lite tungt. Det är så. Ja. Ja, han ser ju fin ut. Ja. Han har väl hållit på och gjort om lite grann. Ja. Som man vill ha det som man tycker själv då. Ja. Bytt lite lampor och satt på lite lampor. Och. Ja. Så det håller vi på att bli klart. Den börjar på att dra ihop sig. Ja. Men det vart en JLM till. Jajamän. Ja. Nej, jag tycker den har ju funkat bra i 5 år så att... Ja. Så började vi prata i våras, försäljaren och jag, då nere i Hudiksvall, där att man kanske skulle ha bytt. Och sen, ja, det vart väl i höstas då. Man satt och funderade när man satt på en älgpass och inte hade något att göra. Ja. Så då ringde jag till honom och pratade och så var vi ner och tittade på den här då. Då var det ju som klart då. Ja, just det. Det kändes ju som en helt annan maskin. Ja. Fast det var liksom bara 5 års skillnad, men det är ju mycket större hytt och allting är ju, det känns, han är ju klart han är större så det är robustare allting. Ja. Det var ju som inget fel på den andra heller, men man har ju ganska mycket plogning och då känns det att det var trevligare att ha lite värre grejer. Ja, exakt. Ja, lite bredare däck och... Ja, de är ju högre. Det var ju 15 tum på den andra. Ja. Här är det ju 18. Är det 18,5 eller vad det står? Ja, det kanske står 18. 18 står. Så de är ju smalare men högre. Ja. Och så har du ju, ja det är ju riktiga nav nu då. Det var det ju inte på förrän. Här är det ju oljefyllda nav. Ja, just det. Ja. Den andra var det bara axlarna. Så att, och så är det ju skivbromsar. Ja. Tryckluftsbromsar. Nu, förut var det ju bara trumbromsar som på en gammal folkvagn. Ja. Man hade ju ingen servo eller någonting då. Nu sitter jag tror det, bromsservon är väl här. Ja. Där har jag satt ett skydd över den så att inte man ska sparka på. Ja, exakt. När man kliver in då, för det är lätt att det blir i vägen. Ja. Ja, så är det ju. Och så har du ju kompressor då på motorn då. Ja. Den håller satt här då. Ja, just det. Vad är det för motor? Det är samma motor som i förren. Ja. De är på 50 hästkrafter då. Så det är ingen skillnad på motorn, det är samma. Ja. Men det känns inget... Fast traktorn är större så känns det inte att han är för liten motorn, utan han känns stark och bra. Ja. Sen har vi ju ställt upp pumpen på den här också nu då, som vi gjorde på förren. Ja. Lite grann då. För när man kör och har rört hydrauliken, när man har kört då har det liksom strucka. Ja. Men nu har vi vridit upp ett halvt varv nu då, och nu kan man köra de här klaffarna då, medan man kör utan att det struckar någonting. Då. Ja, exakt. Ja. Och hydrauliken är bra på honom. Ja, han känns mycket mjukare och finare på den här. Ja. Den andra kunde vara lite ryckig. Ja. Men den här känns... Den går smyga lite. Ja, här känns smidigare. Ja. Så det är väl kvar att göra här när jag ska byta avgasrör här, för det är så jävla kort och fult. Ja. Det är lite... Ja. Man får upp den bit. Ja. Och sen har man ju satt in till motorvärmarna och det här då. Ja. Det följer ju bara med en liten kort kabelsnutt på de här. Ja, exakt. Så jag satt en dosa där till kupévärmaren in i hytten. Ja, perfekt. Ja, det är rent och snyggt. Ja, han har ju bara gått 60 timmar och så att, ja. Men
Det är nog, gamlen var nog ganska ren han. Och det, man får prova att sköta grejen. Ja, hade som ett litet minne av att det var. Ja. Men sen finns det ingen, förut på den andra då var det ju en kran man kunde vrida igen värmen på vintern och hösten, eller på vintern och sommaren då. Ja. Men det vet jag inte om de har glömt på den här, för det finns inte. Nej, just det. Det är som fullsprätta hela tiden. Ja, men andra använde jag egentligen inte det där på heller, för då var man ju rädd att det skulle gå sönder någon jävla o-ring eller någonting då. Ja, precis. Och började nog läka där, så den hade jag ju på fullt hela tiden. Man kör ju så lite på sommaren och så kan man ju öppna fönstren och så har du ju en fläkt här uppe och så. Värsting, AC'n. Ja, visst. Visst. Ja, annars så går Nej, annars så, det finns väl att köpa sådana där värmekranar man skulle kunna sätta dem, men jag har inte brydd mig om det när man använder dem så lite på sommaren då. Ja. Men kanske blir mer nu när du har en... Ja, visst. Och så har de ju flyttat batterierna nu. Ja. Så nu sitter ju batterierna lättåtkomligt till. Ja, exakt. Förut satt de ju mitt under traktorn. Ja. Men det vart det ändå. Det står så i alla fall. Ja. Men Anne bytte ju aldrig batterier på 5 år. Han laddar dem aldrig ens. Nej. Så att det är nog bra batterier. Eller om de byter dem när de kommer till Sverige, jag vet inte. Men. Nej. Och sen har de flyttat, så nu sitter hydrauloljetanken här bak istället för där batterierna satt. Ja. Men på den här nu hade de glömt nivåröret liksom på tanken. Aha, okay. Så vi fick ju skruva lös de här skruvarna för att mäta, för vi har bytt alla oljor. På hela maskinen, naven och axlarna och hydraulolja, motorolja och filter då. Ja. Men då fick man ju ta lös det där och mäta hur mycket olja det var då, eller det ska vara. Men då hade de erkänt sen att de hade glömt på vissa. De hade även glömt spolarburken. Aha, okay. Så den finns inte heller. Han ska sitta bakom här. Ja, kommer förbi. Här har du elcentral nu. Så där skulle den sitta som jag fattar. Ja, okej. Okay. Men det hade de glömt bort. Ja. Och så är det mycket större värmepaket. Ja. Jag tänker det dubbelt så stort som förra maskin. Och nu har jag bytt termostat in här och så nu sitter den 82 grader så att nu blir det, det var varmt. Det har väl inte varit något speciellt kallt när man plogar, men det blir varmt i hytten som tusan nu. Ja. Det blir det. Man får ju köra med det här fönstret öppet ibland när det blir för varmt. Ja. Då häktar man ju upp det då. Precis. För slår man av fläkten då blir det väl lätt att imma igen. Ja. Men det känns att de har fått det bra värme i dem i alla fall. Man slipper frysa. Ja. Men ja, du har ju belysningen ser jag. Ja. Hade du... Ja, jag har satt på en LED-ramp nu då. Ja. Och så de där 2 på varje sida ska jag byta ut, för de skiner ju, men de skiner inte som jag vill. Var det original eller? Det där är original då. Ja. Och så sitter det 2 bak som jag också ska byta ut nu och jag hann inte det igår. Nej. För det var full fart. Så jag ska byta dem där. Sen har jag ju gjort som på förren då. Nu har jag ju satt på, jag har ju kopplat bort hela halv i de här, för det skiner liksom bara gult. Så nu har jag halvljuset med de här då. Jajamän. Och så har jag helljuset på LED-rampen. Ja. Och då skiner det upp. Ja. Och istället för att använda de här, eller ha de här kvar då slipper man ju ha några relä och grejer då. Ja, exakt. Ja. Då kopplar man bara bort det där, tyckte jag. För det är onödigt att ha dubbla, för de skiner mest bara gult, så att det är ju bara halogen. Och sen har du satt på lite sidor. Ja, det är ju sidomarkeringar då. Ja. Och så har vi gjort de här bågarna då, på den här då. Ja. Både... Nu har jag ju modifierat de här lite grann och satt på en 45 graders böj här, så nu följer de ju, vad heter det, motorhuven bra då. Den här gjorde jag igår kväll, lite snabbt. Ja. Och så är det ju blixtljus då. Ja, exakt. Och sen har vi även blixt i de här nu då. Så där och där är det blixtljus när man slår igång saftblandaren på taket då. Ja. Och den hade du också satt dit själv eller? Ja, det följde med en liten rund bara. Ja. Vart du köpte den där då?
undrar om det var vall och stål eller något sånt där. Ja. Jag kommer inte riktigt ihåg. Det hade jag ju på förren också, men jag satte tillbaka original på den då. Ja. Så det är de där två bak jag ska byta nu. För de där tycker jag vet det skiner ju vitt bakåt, men det är inte som Nej. så att det räcker till när det är mörkt. Nej, precis. Så det blir dubbla där på varje sida. Ja. Men den är lite mindre modell. Ja, ungefär samma som fram, fast de är lite större än dem. Ja. De är på 15 watt styck, så jag tror att det där kommer att bli bra. Och så kan man vinkla 2 lite på sidan och så 2 rätt bak då. Ja. Ja, perfekt. Och backkamera och grejer. Ja, och det är ju en sån där, ja, det där är precis samma symptom som förra. Ibland funkar det och ibland funkar det inte när man lägger backen. Ja. Så jag vet inte om det är någon... Det är någon justering någonstans. Ja, man tittar inte så mycket i dem heller. Så. Men den här bågen här, den hade du gjort i plast, eller? Ja, det är samma som förr. Den enda skillnaden är att nu är han lackad i svart. Ja. Den andra var ju silver. Ja, men det är ett jävla pyssel att göra dem. Ja. Jag har gått åt nästan 200 skarvar. För det är ju skarv 2 stycken på varje såna här. Ja. Och kabel. Vi höll på nästan en hel dag på köksbordet hemma och byggde den här. Ja. Men det blir snyggt. Ja, det blir jäkligt bra. Men man var ju 2 stycken och så pojken var ju med och hjälpte till, för man måste ju hålla i kablarna och en knipa åt med tången då, så att det sitter fast då. Ja, precis. Så det är ett jäkla pyssel. Det tar ju sin lilla tid. Men det blir bra när det blir klart. Ja. Ja, exakt. Ska vi titta igen lite grann hur den ser ut? Rejäl öppning. Ja. Då var det ju, när jag var nere och tittade på den här då, så var det ju en kille där som han var och hämtade sin klaffskopa. Ja. Och då sa jag det, vad fan har de gjort en sits, som jag sa jag. Ja. Nej, det har pojken gjort, så. Och jag sa, sån där vill jag ha. Ja. Så då beställde jag en med han. För då har de gjort ett stag här som går ner till en bult i golvet. Ja. Så det där är liksom platsbyggt och sen är det bara fästen in i plåtväggen här då, så mot balken. Ja. Så den här är ju hur stum som helst då. Och samma färg då som maskin. Så man kan ju tro, jag trodde att det var liksom original ja. Ja. Nu kan man ha med sig passagerare. Ja. Det är ju mycket större hytt än den andra. Ja. Det är ju en himla skillnad. Och sen har jag satt in AKP-värmare där då. Ja. Så man har allt sånt klart då. Cockpiten ser jag. Ja, det är mycket större. Ja. Det enda som jag skulle kunna, om man ska klaga på någonting då, så skulle man kunna vilja haft upp ratten lite grann. För den är stum. Ja, den är bara... Den hade man gärna vilja haft upp lite högre när man sitter. Ja, precis. Det beror på hur man har ston också, men har man lite lägre, det funkar ju, men om man ska klaga på någonting så... Men det är sätesvärmare? Ja då, det är en himla värme på sätet. Och så är det ju luftstol och grejer då. Ja, jävla grätt. Så att, och så har de ju flyttat tändningslåser på de här. Förut var ju det på rattstången. Ja. Och då var det ju jäkligt lätt att man slog knä i de där. Ja. Så men nu har de ju flyttat allting på högersidan där. Upp och titta. Ja. Ja, där kommer ratten. Så nu är det ju ingen risk att man slår knäna i. Nej, man har ju lite... Du ser ju det är som gamla tändningslås. Det är som en plast, en rund plast. Ja, just det. Där satt ju tändningslåset förut. Och så har de ju flyttat. Du kan slå på tändningen ett hack. Ja, det ser jag med. Nu har de ju flyttat hela instrumenteringen dit bort till hörnet. Ja. Förut satt ju det här ovanför ratten. Ja, just det. Och så är det ju digitaliserat nu då. Ja. Det är ju lite flashigare. Ja, visst. Så han har ju gått, vad står det? 80, 85. 57,7 va? Ja, 57. Ja, har jag gått nu då. Mm.
Lite sån här mysbelysning. Ja, vart ju lite sånt då. Ja. En på varje sida. En bak och en fram. Jag tycker att man sitter bra. Ja. Och sen har vi satt vi på någon solfilm här uppe som man... Det är ju en himla stor ruta på dem. Ja. Så då hade vi dit den där då. Ja, precis. Ja, och så knappar och sånt där har de ju flyttat och satt det har de ju satt där borta. Ja. På de här torkarna och lysen och allt sånt där. Det satt ju också här förut. Det sitter ju bara varningsblinkersen kvar här. Ja. Ja. Spaken. Ja. Vad är det här för någonting? Där är skoplåse och så är det ju klaffarna då på skopa. Ja, just det. Så när man slår om kran där då blir det ju, kör ju klaffarna på skopan istället. Nu har jag ingen elventil på den här så att nu går bägge samtidigt. Ja. På förra traktorn hade jag ju vikplogen och då hade man ju en elventil så man kunde köra en och en sida på vikplogen då. Ja, exakt. Men jag tror inte att, jag tänkte testa nu då för att se. Ja. Men som det känns nu så behöver jag inte använda antingen eller nu. Ja. Och det tror jag kommer att funka bra. Ja, exakt. Det känns så. Mm. Är det något annat som du tycker är annorlunda med den här då? Nej, det är ju bara att det är mycket större hytt liksom, om man säger så då. Och så är han är trevligare på hydrauliken. Han är inte, ibland kunde det vara lite rycket på nannen. Man kan ju smyga. Den här bör man inte smyga på spaken som den andra. Eller, så att, det är klart det har väl hänt lite grann. Ja, det är lite utveckling. Ja. Och så är det ju att han är tyngre då, och dubbla styrkolvar är det ju. Dubbla lyftkolvar hade man inte på förra. Nej. Så att det känns stabilare. Liksom. Men det är klart det är tyngre. Han är ju större maskin så det sägs ju nästan självt. Ja. Men du, ska vi köra ut han och kolla hur han ser ut ute? Då köpte vi klappskopa till den här. Ja, just det. När vi ändå köpte traktorn då. Testa det då. Ja. Och det är du nöjd med? Ja, det känns fungera bra. Man var ju lite ovan från början. Och så var det ju, när det var så tidig plogning i år och då var det ju ingen kärle. Nej. Men det har ju inte spelat någon roll, men det är lätt att man tar lite för mycket. Ja, just det. Men nu när det börjar bli kärle och man har fått lite botten, då börjar man ju bli van hur det funkar. Man kan trycka på lite grann. Ja, visst. Jag tänker på ljudnivån i hytten då. Är det någon skillnad eller är det? Ja, det är väl ungefär samma som förut, kanske lite bättre. Ja. Men man har ju kåpor på sig när man kör. Ja. Så att han som hade gjort säte, de hade isolerats in runt rattstången och bakom mot motorn. Ja. Så de hade satt in lite extra isolering och så i golvet då. Ja, just det. Så det är väl... Men jag såg den var isolerad, huven, var det gjort från? Ja, huven var på, men det var inte på förra. Nej. Det har de isolerat extra på. Nej, det var bara väggen emot hytten som var isolerad på den gamla. Okej. Ja. Men den här är även hytten isolerad. Ja. Så de har ju isolerat till dem lite mer. Ja, just det.
så här efter 60 timmar, då är du nöjd med den? Ja då, det är jag. Ja. Det funkar bra. Inga bekymmer? Nej, ingenting. Och sen har vi bytt alla oljor och det här nu, så nu vet man att det var lite olja i någon axel. Ja. Höger bak. Vi tappade ur 20 liter och vi fyllde på 27. Jaha, okej. Hypoidolja då, så att där har de väl snålat lite grann. Det fanns ju olja, det gjorde det, men det var inte rätt mängd riktigt. Det var inga synliga läckage heller? Nej, utan de har väl fyllt på lite för lite bara. Men nu vet man att det är nytt allting och glykol och allt sånt där. Och kolla det då. Men ja, det var roligt att se den. Ja. JLM. Ja. Och de finns, jag har ju handlaren här hos Toba Trading i Hudiksvall. Ja. Det är ju Thomas Bäckström heter han som tar hem de här. Ja. Och det är en jäkla bra kille att ha att göra med. Ja, det är så. Ja. Så det är inga problem om det skulle vara någonting eller något. Utan jag hade ju ett läckage på ett bakhjul nu när det var kallt. Men då tror jag kanske att det var i ventilen. Ja. För den kunde vi dra. Men nu har han ju stått inne i värmen. Ja. Men han skulle ju skicka upp 2 slangar åt mig då, så att om någonting är fälgen då. Ja, exakt. Så det var inget gnäll, utan det fixar de. Ja. Men det kan hända att det blev tätt, och det kan ju vara ventilen där att det var dåligt draget. Ja, exakt. I den, vi får se. Ska vi ta köra ut den här nu och när man är klar med allting. Ja. Så får man väl se om det försvinner luft igen då, eller om det var bara tillfället, om det var tätningen där då. Ja, exakt. Ja, nej, men det var roligt att se ny maskin din. Jajamän. Men du skottar inte bara med den här, utan vi ser någonting där borta. Ja, vi har ju en liten grej till där som du varit intresserad av sist. Ja, exakt. Nej, men den där måste vi titta på, men det blir ett avsnitt för sig. Ja. Men vi tackar för att du fick. Tack så mycket. Their love like it's a prison, break the rules. I wanna wake